åka. Vi ska åka alldeles snart till flygplatsen. Så att... det är jättetidigt. Hon är... 26. Ja, så nu ska vi åka. Jag vaknar för 10 minuter. Ja. Vi ska bara stanna och tanka en snabbis. Ja. För att jag inte hade gjort det. Men nu, sen ska vi åka hämta Ola och Marit som också ska åka med oss. Så att, ja. Och sen åker vi till Frankrike. Juhu! Mysigt. Ja. Mysigt. Vad säger du? Anna, du ska äta lite mer frukost först kanske. Sen blir det nog gott. Nu har vi säkerhetskontrollen med väskorna och oss. Hej, vad gör du för något? Vi leker på lekplats och jag köpte den här. Jag vet inte. Nu ska vi alldeles snart starta. Vi är inne. Och det är lite försenat, men inte mycket. Snart startar. Vilken tur ni hade som fick pizza istället. Ni gillade ju inte maten så mycket. Det var... Vi har ätit frukost och nu så ska vi snart gå till rummet.
Kom igen, upp med det. Är det bra? Åh, kom med. Nu springer ner till vattnet. Nu gick pinnen sönder mig. Åh nej. Så lägger du kapsen på marken här, så får du ut i grejen. Nu är det till den lilla fotbollen.